Nej, då var man tillbaks. Det kommer bli ett antal filmer som kommer bli utan prat så att säga här. Jag har så mycket filmer att avverka här nu så det kommer ta jättetid när jag ska prata på alla. Så det är lite svårpratade gator kommer läggas ut här med, utan prat så att säga. Tack och bock.
Så närmar vi oss slutet här. Jag får tacka att ni var med och kollat. Så ses vi i nästa film. Hej.